13. Kolla, nu han blir anställd. Det var fruktigt kanske. Det är farligt att gå och handla med dig. Nu blir det ändå du köpte godis liksom. Ja, nu blir han anställd. Sämst att handla med dig, men lägg snälla salt och lag i fisk. Jag gillar snabbt alltså. Han bara, gillar inte dörren, vi ska köra utan, ska vi bara kalla dörrar. Vi ska köra go-kart. Det är söndag, jag är här med Behrouz Eiri. Vi reagerar på Stachforallah-program. Där folk de gifte sig första ögonkastet. Och Behrouz Badre, han tycker det här är... På gud, idol, någonting. Det där var sjukt alltså. Men den duschen, ha! Det var helt, har du ljudbehandlat det här rummet eller? Det är ljudbehandlat min skärm. Så. Det var otroligt alltså. Men du är frisk nu eller? Ja, plus minus. Du är inte, ingen covid, movid? Ingen covid, men jag är lite... Klamydia? Jag är lite nasal som det heter. Nasal? Jag pratar lite från min näsa. Ja, men det är jag. Men det är jag, ja. Kronisk sådär. Jag gör det för att ära dig. Imorgon ska jag till en specialläkare som ska kolla mina hål. Vadå, på riktigt? Ja. Har du så mycket problem? Alltså hals, näsa, öron, han ska kolla allt. Och sen jag ska på en annan AI-läkare. Han ska kolla med diabetes och sånt. Va? Nu gör jag självskanning inför sommaren. Jag rekommenderar alla att kolla upp er själva och säkerställa att ni är friska och krya. Har ni något knölar eller något kan jag bra kolla upp. Men kul att du är frisk. Ja, det är kul att vara här. Slippa sitta i den här cellen och göra live. Det var jätteroligt. Men gift med första ögonkastet. Ja, vad fan. Alltså grejen är att de är ju mitt inne i brinnande krig nu. Mm. Det är nu det kommer avgöras, liksom kommande avsnitt, om de kommer glida från varandra eller om de kommer välja varandra i slutet. Det känns som att nu kommer också verkligheten börja komma ikapp. Ja, nu den här dans på rosorna gör. Honeymoon is over. Honeymoon är över. Allting är över. Nu är det verklighet. Sminket är bort, gnuggat och alla de här kavajmavaj, allt är borta. Och det ska bli mycket intressant att se vilka som liksom kommer vilja vara med varandra och inte. Vi har ju fem par eller vad fan det är. Den här soldaten och tjejen som är för bra för att vara sann. Jag anar ugglor i mossen. Ja, den där ja. Sen har vi DJ Tiesto, Fodora på Express på jul. Nära dig, nära exakt. Dig. Han är ju tuffast. Ja, han är uppförsbacken. Men han kämpar tappert. Det ska han. Han duschade i alla fall förra veckan. Då han fick hålla hand och grejer. Så det är bra. Det var ett bra avslut för honom på det avsnittet. Så sen har vi han skinnhuvudet från Malmö. Som har en jättefin tjej, men hon låg inne på sjukan. Och hon har problem med hjärtat, så vi hoppas att det löser sig. Men jag tror också att det var bra för dem, för då han fick vara omhändertagande. Och sen är det de här där hon är mannen i förhållandet. Ja, exakt. Och om den här videon får 5000 likes, då vi gör det nästa vecka också. Det är provisionsbaserat. Ja, det finns ingen man kan ta saker för livet. Bär han blir inte frisk onödan. Nej. Alltså, annars jag kan vara sjuk på hela tiden. Ja, exakt. 5000 likes. Ta sig inte för givet. Jalla, tryck på like bara, det är gratis. Snälla, öppna aldrig mer bildörren när jag kör bil. Jag känner att min puls fortfarande är jättehög för att jag blev livrädd. Det är fan livsfarligt att göra när man kör i 80 km i timmen. Ja, det ska jag tilläggas. Man fick se introt. De åkte bil tillsammans och han öppnade dörren lite. Vadå öppnade dörren? Alltså på sin sida? Ja. Han öppnade stängde. Hur ska han öppna hennes dörr, brorsan? Nej, men jag menar bara, satt han i baksätet? Satt han i framsätet? Eller ja, han satt i framsätet. Jag menar om han bara skulle fixa dörren eller något. Men hon fick kunna få stängd. Men är det värsta grejen, öppna dörren och stänga den? Jag vet, vi får se vad hennes argument är. Men varför tycker synd om honom? Kan han få åtminstone en paus? Ja. Kan det vara bra ett liten stund innan han får den här ansiktet direkt? Men hade hon gillat han, då hade han sagt, fan vad sexigt du öppnade dörren när jag körde. Han bara, hur fan vågar du öppna dörren? Ja. Hon bara, jag har sån puls. Ja. Ska vi inte... Ja, nu, det blev direkt, det blev pannkaka, stackaren. Nej, jag skulle bara visa. Kan man inte, det går jättebra att säga att man öppnar dörren. Du behöver inte öppna dörren på riktigt när någon annan kör utan att förvarna. Jag blir på riktigt livrädd. Okej. Okay. Ja, det var inte meningen att göra dig rädd. Inte bara att göra mig rädd. Det är bara en dum sak att göra när någon kör bilen. Tänk om jag hade blivit skiträdd och kört av vägen. Jag trodde inte att... Alltså grejen är så här, alltså det är ju någonting. Du vet när man vill hitta problem i saker eller när man så här, man känner att det här är det riktiga problemet och sen så råkar det någon öppna en dörr och sen så får man äta för att det riktiga problemet är det här, inte den här dörrgrejen. Ja, men det är som i relationer. I början då tänker alltså i relationer som inte är liksom helt hundra, då tänker man så här, fan om du är otrogen då är jag slut. Mm. Sen efter ett tag det, när det inte funkar och man stör sig på allt, till slut man blir så här, om du köper fel apelsinjuice jag kommer göra slut. Ja, så att till slut det blir liksom höna av fjädrar. Exakt. Men det bottnar någon i helt hon stöter, alltså hon, det här blir liksom så här, det, och det kanske, jag vet inte, jag såg inte situationen, det kanske var värsta grejen, men det känns som att så här,
vad han än gör, även om han hoppar över det här repet, kommer ihåg det, han hoppade över, då han fick värsta utskällningen. Så det känns som att egentligen kanske hon känner någonting annat, men det blir de här små grejerna hon tar ut det på. Ja. Och den här stackaren vet inte vad han ska göra. Men jag tycker hon borde bara säga tack och hej. Ja, jag tycker också att det behöver lukta åt det hållet. Det skulle hända. Så att jag... Nej, men det hade kunnat hända. Jag hör ju vad du säger. Och jag förstår vad du menar. Men... Jag tänkte inte alls att det fanns någon risk med att jag skulle öppna dörren. Kan du inte tänka att det finns en risk när man kör snabbt att öppna en bildörr? Jag bara ser inte det som någonting farligt. Hur? Hur? Ja. Därför har jag gjort det förut. Det är bara en big deal, tänker jag. Jag tyckte det var behagligt och det känns inte riktigt som att du fattar varför. Nej, jag fattar nog inte exakt. Men jag kanske... bara har ju gjort mycket konstiga knäppa saker och tycker att det... Det handlar inte om att göra knäppa saker. Det handlar ju om att det är farligt. För mig så känns det inte som en farlig sak. Det är väl mer det. Det känns... Gud, alltså jag blir... Vet du vad det här är? Nej, säg. Det är ett tjafs som uppstår för att två personer som inte har valt att vara med varandra är med varandra. Ja, exakt. Det är det här är. Det är exakt det det är. Och det är också så här, till slut, de kommer inte ens tjafsa om den här dörren. De kommer tjafsa om tjafset. Ja. Alltså jag kan ge dig ett exempel. Om jag kör bil med min tjej, ibland jag kör som en tjuv. Och då min tjej blir arg på mig. Hon bara, varför kör du som en idiot för? Och då jag vet att hon har rätt. På samma sätt som hon har säkert rätt i att det är jävligt dumt. Jag vet ju att med största sannolikhet kommer jag inte krocka. Alltså Nej. Då hade jag väl inte kört som en tjuv. Men, alltså jag menar att jag kanske gasar lite mycket ibland. På en raksträcka eller lite grann där. Eller jag kanske det slår över från gult till rött. Jag kör. Alltså så att vanliga du vet arab-taxifasoner. Men från gult till rött? Du kör mot rött alltså? Nej, men jag kör mot gult. Men sen då blir rött. Det är halvvägs. Okay, men, såhär, man kör inte helt perfekt. Man är bråttom och stressad. Jag fattar väl det. Och då kan hon skälla ut mig. Jag bara dräcker. Vad gör du för något? Och jag håller med henne. Och jag säger till henne, vet du vad, du har rätt. Jag säger, men ifrågasätt inte henne, för hon har inte fel. På samma sätt, hon här har ju inte fel. Om nej, hon känner att det är livsfarligt att öppna dörren. Ja. Även om det kanske inte är värsta grejen. Och han kan ju inte ta hennes känsla ifrån henne. Nej, så då han måste säga, vet du vad, jag ber om ursäkt. Det enda jag skulle lagt till här, det jag förstår, jag vill säga, vi ber om ursäkt för att du gjorde sådär. Jag tänkte inte på det. Men problemet är att det känns som att hon vill inte att han ska komma undan för lätt. Förstår du? Hon vill ha kvar honom. Så om han säger, förlåt, jag ber om ursäkt. Hon bara, du ställer idiot. Ja, exakt. Då han får utskällning för att han bad om ursäkt. För det var idiotiskt att be om ursäkt. Det känns som att så här... Men han kan inte hålla på och gidra här. För han kommer aldrig vinna den här fighten. Nej. Han borde bara ligga platt och be om ursäkt till att jag ska aldrig öppna dörren igen. Så om du verkligen vill öppna dörren, gör det. Men problemet är också att så här, nästa gång han hämtar sin osthyvel, de kommer säga att det är livsfarligt, varför hämtar du osthyvel? Ja. Förstår du? Så kommer han springer ut med samma fyra, han kommer med en sax i handen. Det är så, han kommer inte veta vad han ska göra, stackaren. Nej, det ser mörkt ut. Känns inte farligt, är farligt, det är inte en känsla jag har, utan det är fakta, det är farligt. När du säger att det är fakta, att det är farligt, så tänker jag att det inte är fakta. Ska vi fråga 20 bilskolelärare vad de säger? Absolut, ja. Och när jag märker att du tar det på så stort allvar, så blir jag ännu mer sugen på att utmana det. Ah, boy. Ja, bra, det är knäpp. Nej, bro. Jag vet inte vad han är ute på för Susan Mission. Han är också redo att skjuta ut sig själv. Alltså. Ah, han är redo att utmana det. Nästa han ska öppna alla dörrar samtidigt. Grejen är så här. Det här kommer för att han är frustrerad. Han känner så här, det händer ingenting. Jag försöker. Han vill liksom göra något kul. Kolla öppna dörren. Kolla vad här var kul. Vi ska hotta till det. Och det blir fel. Och så sitter han här. Och någon filmar också den här konversationen på det. Och han känner väl att han vill liksom, jag vet inte, alltså det blir bara fel. Han gräver bara sin grop. Ja, det där skulle han inte ha sagt. Nej. För att jag fattar hans tanke och idé, men problemet är att det tillståndet hon är i. Men vad är hans tanke och idé, jag fattar inte. Nej, men han tänker väl liksom så här, han vill inte bagatellisera, han vill släta över den här situationen. Problemet är bara att hon inte är intresserad. Hon vill att han ska göra som du sa. Ja. Lägga sig platt, vet du vad, jag ska aldrig göra om det. Nej, men jag vet inte. Därför han tycker inte att det är värsta grejen. Ja. Alltså, det beror på vilken situation, om hans, fan vet jag, dörren den lyser att den är inte stängd. Att öppna och stänga den, det blir, alltså förstår du, inte värsta grejen. Men om hon... Men om man öppnar och bara, kolla här! Säg så här, hypotetiskt. Okej, din tjej säger till dig, hur kan du lämna balkongdörren öppen? Tänk om någon snubblar och ramlar ut. Ja. Vi båda vet, ingen kommer snubbla och ramla ut. Nej. Det är inte farligt. Men om hon känner att fan jag är obehaglig att lämna dörren öppen. Ja. Är det inte enklare att bara förlåta dig så jag ska stänga den för dig? Jo, såklart. Jo, men så är det. Så varför gör han inte bara det? Nej, men det är det han skulle göra. Du tycker det är läskigt, jag ska göra ännu mer. Nej, men det var ju katastrof. Alltså.
Han bara, gillar inte dörren, vi ska köra ut, jag ska ta bort alla dörrar. Vi ska köra så go-kart. Nej. Hallå. Kan det vara så att han blev tröttnad? Hon gillar inte hans bajspalats. Hon gillar inte, han hoppar över grej. Han pratar om kungar, hon bara håll käften. Hon bara tar in din energi. Han hoppar över repstackar och kom tillbaka. Alltså det är sista gången han hoppar över rep. Kan det vara så att hans bägare vill rilla över? Jag tror att han känner också så här, fuck, vi kommer ingen vart. Allt jag gör, han vill ju vara kul, rolig, han fick ju skit för det också. Nu har han tänkt att han ska öppna dörren och spexa till det. Ja, kolla, han sitter i kvartsamtal där. I rektors rum här. Fan, han är så jävla. Nu, de här är långt ifrån varandra. Jag tror det slutade bra förra gången. Ja. Så vi kastas in i det här. Jag är med en break. Honey. All right. My baby whispers in my ear. Det är ju första gången som jag lagar mat till Ida nu, hemma i hennes kök själv. Det är inte helt lätt. Ida hon är inte riktigt så organiserad som mig, så det finns inte alltid en logisk ordning heller. Veckan innan hon skulle gifta sig så köpte hon rivjärn och decilitermått. Det var såna grejer hon tyckte skulle vara bra. Och nu börjar det komma där allt det här, de här deras gulligull är slut. Alltså. Det han säger indirekt här, det är han, hon är helt åsna. Hon vet inte vart hon ligger. Kastor, hon har inte ens rivjärn åsna. Ja, men kolla på den här killen också. Han känns ju som, jag tycker att jag är pedant och OCD. Alltså hela han utstrålar ju. Om du söker OCD, hans ansikte kommer upp. Bara vad han hade för ritkläder, han kom på hästen. Alltså, alltså han är ju perfektionist. Och jag kan ju tänka mig att så här, det är kanske där de kommer krocka igen. För har du sådana här problem där du är perfektionist, det är svårt att alltså, träffa dig. Men det är också kan. Lätt att ledsna, tror jag. Ja, absolut. Hennes man skulle flytta in. Han har ju skickat reda på igår att Ida inte äger någon. Bror, min pappa hade en urshand. Men han hade ett sånt garage i Lennö industriområde. Svart bilverkstad, han lagar bilar. Där såg det ut så här i Lundsjö. Det såg ut som Fyndhörna med mig. Vad var det där för skadad gods? Det är skillnad för mig att ha ordning och reda och väldigt välstädat och sådär när jag bor själv. Så. Hon tycker det är viktigare att leva och ha kul än att rätta in bestick, som jag tycker är viktigt. Så att det kommer ju bli så att jag drar ett lite tyngre lass i hushållsarbetet. Det är första gången du får smaka mitt viltkött, ju. Som du har jagat. Som jag har jagat, marinerat, burit hem från skogen och styckat. Det var lika viktigt som att få med skjortorna, fylla upp frysen med lite bra kött. Tisdagsmiddag, är det här jag kan förvänta mig? Här kan du förvänta dig. Han är ju extremt jämställd och det är ju klart att vilken kvinna drömmer inte om en jämställd man. Han är den manligaste mannen jag någonsin har varit med, men han är också den mest känslomässiga mannen jag har varit med. Vilket gör honom ännu liksom manligare i min värld. Bro, hon är helt såld. Han hade kunnat bajsa på tallriken och han bajsar som en man. Och jag har aldrig sett någon bajsa så fint. Exakt. Kött som du har jagat. Hon är helt begeistrad. Hon är fortfarande i trans. Medan han börjar sakta men säkert kliva in i verkligheten igen. Alltså, han skulle kunna säga så här. Ja, du är fett fin. Ta fram din swish och swisha mig tre dagar. Hon bara, gud, du sa det så sexigt här och 3000. Ja. Men det, jag tror att de börjar sakta men säkert. Men det är nu det kan bli friktion i de här grejerna. 100%. Jag kan tänka mig att han också är en här fin kille, så kan han fuck it. Och så här är det ju alla relationer. I början allt för lite fröjd, sen till slut du börjar störa dig på grejer. Ja, i början man bara, gud vilken gullig klädhög du har lagt dig. Jag älskar att göra det. Efter man bara, är du lyssna? Antingen blir det slut. Eller du sorterar vitt med svart. Sista gången! Och jag tror att det är där han kommer fuck it. Nästa gång han har gjort gafflar och skedar och knivar för sig. Sen han kommer komma tillbaka till 2 timmar, öppna lådan, han kommer osthyra grejer. Sen han kommer komma in med häst i hallen och grejer och göra points. Han kommer göra, alltså den här killen, han har, jag tror att han har vissa gränser. Sen, så det måste vara på en viss nivå för honom. Nu har han en tickande bomb, så vänta bara. Och han har också levt ensam i ett tag, och du vet, då kan du alltid ha kudden perfekt, allting, men sen när det kommer någon som bara det är då du kommer bli huvudvärk. Då blir du testad.
Nu har snart halva experimentet gått och för Ida och Arvid har det ju varit en intensiv resa. Det som slår mig är att det är lätt att tänka att det blir en grå mörk höst och att det blir trist. Nu väntar nya utmaningar när det blir vardag och då måste andra sidor av personligheten få komma fram. Nu är vi hemma igen efter bröllopsresa och olika äventyr. Idag har jag också haft en känsla till och från av lite tomhet. Bro, varför ser han ut som att han ska begå ett mord? Jag satt också och tänkte kolla hans blick! Han brukar klippa in den här blicken. Jag måste vara ärlig och säga att jag tycker han är lite obehaglig. Det är någonting i min liksom överlevnadsinstinkt som vill smsa henne och skriva spring idiot. Men det är bara för att han kommer som soldat på hästen. Nej, men han är också väldigt intens och han är väldigt manisk. Och han är nästan lite, alltså jag vet inte hur jag ska förklara han. Alltså han är, det är liksom... Han är bara, det är någonting som är liksom speciellt. Kanske att han är så perfekt. Nej. Du är också i transen. Han är så otrolig kille. Wow! Han är så otrolig. Kolla, han stoppar potatis i sin mun. Nej, wow. Alltså det är någonting här som inte stämmer. Har du sett, det är som du kollar på sådana här mördarfilmer. Och sen det är alltid den perfekta killen som kommer och han börjar stycka på. Jag får, och det är inte uppenbart förrän han börjar stycka folk. Och man bara, det är klart han var sjuk i huvudet. Man kunde inte se. Och det känns som att jag ser det nu. Alltså jag får inte... Du säger en jättebra kille, det är det jag med. Men min magkänsla säger att det är någonting som inte stämmer. Jag får inte riktigt den känslan. Du är trans. Jag är trans, det är fantastiskt. Nej men grejen, jag tycker bara så här. Han känns väldigt perfekt och ordentlig och det kommer, han kan inte vara så hela tiden. Nej. Frågan är vad han blir när han inte är så. Jag kan berätta för dig vad han är. Seriemördare. Så hans mormor blir hans alibi som han bor hos. Det är något som inte stämmer, bara jag säger det. Shit, okej, vi får se. Det är som lite känslomässig baksmälla tror jag efter alla intensiva upplevelser och allt som vi har gått igenom. Det jag kände och tänkte där, det var ju liksom att okej, nu behöver jag nog egen tid och jag behöver liksom dra mig tillbaka lite. Ja, och det är väl helt okej, tänker jag. Ja, och det kommer jag behöva. Den här känslan som jag vaknade med av tomhet och känsla av att behöva utrymme i morse, den tog mig till tankar om att jag behöver egen tid, jag behöver vara själv, jag behöver... komma bort från Ida. Och den känslan, brorsan. Men, den känslan, den kallas att vara i relation. Den känslan är när du har varit med någon, du har blivit kär i någon eller förälskad. Du har spenderat din tid med dem nonstop. Du har blivit uppslukad av dem. Och sen till slut så kommer ditt gamla du tillbaks. Den personen som vill ha lugn och ro. Som vill ha perfekt bäddat. Som vill ha ekonom och struktur bland sina gafflar. Och när han sen då kommer... Alltså jag vet när jag träffade min tjej. När jag sen åkte iväg på gig och var borta i 3-4 dagar. Det var hemskt. Det enda jag ville vara, det var att vara med henne. Det var då jag visste bakom om jag ska vara med den här tjejen. Och jag tror att han behöver tagga nu. Och gå och skjuta grisarna. Fast från hennes besticklåda. Ja. Och sen om han då känner så här... Ja, jag saknar henne. Då han kommer kunna gå tillbaka, eller så han kommer att mörda henne bara. Men jag får känslan av att de här... Det här är kalla fötter, kallas det här. Det här är kalla fucking fötter. Jo, men jag får känslan av att de här inte ens kunnat slita sig från varandra. Så var kom det här ifrån? Nej, men jag tror att det är så i början. Sen sakta men så här. Om du träffar någon, allt känns perfekt. Jag har haft sådana situationer i relationer. Där jag träffat någon och tänkt så jag gillar den här personen. Men det jag egentligen varit, det har varit kär i omständigheterna. Sen sakta men säkert skuldkänslor kommer. Viljan av att ha space och vara själv. Och sen rätt vad det är så står man där och liksom... Man har glidit från varandra. Ja, och man känner att fan, det var mer omständigheter jag tyckte om, inte henne personligen. Men kan det inte bara vara så att han är en kille som gillar egen tid och han vill bara ha lite egen tid, sen kommer han tillbaka? Det kan vara det, men om han har sin egen tid och inte tänker på henne en sekund. Hans egen tid kommer ju berätta för honom i vilken riktning han ska gå efter. Men jag tror att hon är mer stressad av att han vill ha egen tid. Men hon är ju också så jävla, för hon bara, men det är inget fel med det. Nej, men jag tror att hon innerst inne inte vill att han ska ha egen tid. Hon vill att det ska vara våran tid. Ja. Att komma nära någon är att bli sårbar. Man blir beroende av en annan person och man måste tappa kontrollen lite grann.
Så det är inte konstigt att det här kan kännas lite otäckt och ovant för Arvid. Han har beskrivit sina tidigare relationer som att det är hans riktning som gäller, annars går han hellre själv. Den här strategin har ju formats av tidigare... Kolla på sig, han har militärkläder och medaljer. Det ska vara hans riktning eller annars han går själv. My way or the highway. Det är det jag menar. Det är det som kommer vara hans problem. Ja. För att när du vill ha ditt eget... Eller, alltså, han kommer behöva kompromissa med så mycket. Ja. Han kommer svära åt den där bicyklådan. Och han kommer svära åt allt annat som inte är så som han vill ha det. Frågan är hur han kan göra... Hur kan han anpassa sig till att leva i det där? Det finns bara en sak som kan få honom att göra det. Och det med kära vän kallas äkta kärlek. Mm. Och jag tror inte att det här är det. Och relationer och det sitter såklart djupt i honom. Men det här är någonting han vill förändra ändå. Klart att vi ska ha egen tid. Det är klart att vi ska ge varandra den möjligheten. Men än så länge har inte jag liksom känt något större behov av det. Men det är väl viktigast att man känner att man är lite sann och ärlig mot sig själv. Mm. Nu står vi lite på neutralt läge, tänker jag. Då får det vara så ett tag. Jag tror att man måste vara inställd på att det är klart att det är ingen relation som är liksom 100% så här. Nej. Utan det är klart att det finns både toppar och dalar. Det handlar väl om hur man tar sig igenom dalarna. Jag är ju ansvarig för mitt eget mående. Det är väl självklart. För mig är det väldigt självklart. Mm. Jag uppskattar ju att du är ärlig, att du säger det. Mm. Alltså istället för att bara så här, tassa på tå kring det. Men nu när du tog emot mig så fint i den känslan så kände jag mig trygg igen. Ja, prata som en dator. Ja, han är riktig AI den där showen, Siri. Ja, nu när du pratade tänkte jag efter att du tog mig till väl. Då kände jag mig trygg, så nu kör vi. Vi skiter i egen tid själv. Nej, men det, alltså grejen också att egen tid är ju viktigt. Men jag får ena sekunden känsla av att han ska göra slut med henne. Ja! Han bara, jag svarar för min egen välmående, därför drar jag. Det är det jag förväntar mig. Sen är jag plötsligt han blir trygg och han visar alla går. Nej, men han är lost på sig, han vet inte vad han vill. Men det är kanske för att han har kontrollbehov och nu är plötsligt allt, han flyger så här i universum. Ja. Jag tror att han känner att så här, det är viktigt att ha egen tid och göra det man vill själv, lalala. Men sen samtidigt, hon säger exakt det han vill höra. Och då han blir förvirrad. Jag tror bara att det är hans kontrollbehov som spelat spratt med honom. För nu han är också kanske, om han nu har känslor, då han kan inte bara kontrollera allting som han gjort förut rent praktiskt. Nu det är alltså känslor är inte logiska. Nej. Så jag tror att han kanske är lite rädd. Ja. Vad vet jag? Förvirrad. Förvirrad. Konstigt om man känner att man kanske behöver få lite tid för reflektion, tänker jag. Nej. Vi ska ju liksom orka stå ut med varandra ett helt liv som gifta. Ja, exakt. Du är väldigt vacker också. Jag pratade med Johan idag. Han undrar om jag hade ringen på. Idag var det nära. Ja. Att den skulle kastas ut där. Vingligt har det varit. But here we are. Åh, nej. Skämt åsido. Man ska ju inte skämta om sånt för sig, men... Det ska man nog, tror jag. Tror du inte han kan bara... Det ska man nog, tror jag. Så här bästa, Abba. Tror du inte han kan det? Look, det är inte bäck det här vi kommer. Det var någonting som... Jag fattar, men det är för att han pratar på ett visst sätt. Ja, han är väldigt lugn. Det tror jag visste. Ja. Det tror jag. Alltså han pratar ju så. Nej, det känns man ska bryta nacken med det här som helst. Ja, men han pratar ju på ett inte kusligt sätt. Han pratar lite så här, när han pratar så här lugnt och försiktigt. Ja. Då det är lite seriemördarvibbar. Ja, jag har kollat så mycket på Beck och de här Hamilton och allt vad de heter, men jag tycker att han känns väldigt så här metodisk kanske. Och väldigt ordentlig. Ja. När han bara, nu när du tog emot mig så där så känner jag mig trygg. Han skulle kunna jobba på hovet, förstår du? Han så pratar i såna här termer. Ja. Alltså jag vet inte, han pratar inte så här streetmässigt. Han pratar som att han är en AI-robot. Han är Siri. Ja, eller ens vet det. Han är så adlad. Han är så här hövlighet. Han pratar så där väldigt så. Det är därför det känns som att han är så ordentlig. Det här får vi se. Nu är klockan 12, säger vi. Ja. Nu går vi hem. Nu går vi hem. Ja, hur mår du? Det har gått lite bättre, tycker jag. Först var jag EKG
lite förändrat, men det var inget allvarligt. Det var som det brukar vara. Så det var lugnt. Där såg jag ju också hur... hur Alex inte tyckte att någonting var några bekymmer. Det var helt nytt för mig att inte känna mig... Jag brukar vanligtvis vara ganska duktig på att känna mig till besvär, vara i vägen. Inte vilja liksom belasta någon annan med min skit, typ. Han bara var där. Får jag säga en sak? Mm, du får det. Nu har det gått en vecka snart. Mm. Sen vi gifte oss. Mm. Aldrig trodde jag att veckan skulle vara så här. Men jag försöker säga att det känns väldigt bra. Det gör det. Jag tycker att de här grejerna har gjort att jag tycker om det mer. Han är så jävla! Aj, aj, aj. Jag ville också pausa, jag ville bara att skulle prata klart. Alltså, bror. Nej, han är klar. Bror, jag fick gås ut. Ah. Förstår ni, Iran får gås ut. Alltså, lamporna går sönder. Jag trodde han skulle säga det. Han skulle ha sådär med. Jag älskar dig. Alltså, brorsa, han har gjort... Jag sa till dig att de här sjukhusgrejerna, han kommer bara... Han kommer visa sin omhändertagande sida. Alltså, kolla hur hon njöt för han betedde sig. Men vet du vad grejen är också? Att så här... Jag försöker tänka så här, Let's Dance är ett bra exempel. För när du gör Let's Dance, då du känner jättemycket känslor och är med om väldigt mycket tillsammans med en person under väldigt kort tid. Och det gör att man får ett väldigt starkt band. Det är klart som fan att de här kommer närmare varandra och de gärna överlever tillsammans. Ja, men det... Jämfört med Tiesto från Wish, där de har hoppat över stängsel i Söderhamn. Utskällning, Det är så här, de här är högst upp på min lista nu. Nej, förstår du, de andra de bråkade om att öppna sin dörr. Hon hade problem med sitt hjärta, han var där bravehard, förstår och du? Och gjorde allt rätt. Och han bar hem och han bara, jag gillar det ännu mer nu, förstår du? Alltså, förstår du? Alltså... Och hon har bara legat där och känt sig omständig och vad är jag för fru, jag är sjuk, lala. Och han bara kommer in och bara, jag kär i honom. Ja, han bara, nu jag älskar det ännu mer, förstår du? Vilken grej, alltså vad sjuk han är alltså. Jag vet att när jag pratade med läkaren och så sa jag att är det okej om min man kommer hit? Och det kändes väldigt härligt att få säga det. Men här är grejen också, de här tycker ju om varandra. Ja men jag verkligen. Men hon har ju kommit igång mer i slutet tycker jag. Alltså hon vågar öppna sig. Hon har legat på ett dödsbett. Jo men jag menar bara såhär, och det kändes som att hon var lite mer, inte skeptisk, men han har ändå varit likadant, konstant. Men jag jämför med så här, om det här var hon rödhåriga tjejen och DJTS då. Eftersom att hon tycker om honom så blir det att när han refereras till som hennes man, då känns det bra. Men hade hon inte tyckt om honom på det sättet, då hade hon blivit äcklad istället. Ja, exakt. Så det är liksom grundprincipen kommer alltid behöva vara att man har kemi ett genuint intresse. För att annars, de grejer som kan bli jättefina blir raka motsatsen. Ja, sorry. Men jag menar bara, det var inte helt glasklart tyckte jag med de här från början. Nej. Utan det har kommit och han har ju växt på henne. Alltså på samma sätt, om de här två går i en park och det kommer fram någon och bara, gud vad fina det är tillsammans. Då det kommer bara, gud vad mysigt, vi är här, sådär fint. Om Tiesto, hon rödhåriga tjejen, hade gått i en park och någon hade bara, vad fina det är tillsammans. Tiesto hade bara tagit, hon hade blivit äcklad. För hon vet att det här är... Hon bara, det är livsfarligt att säga sådär. Hon bara, vad tänker du med? Men det är för att hon hade fått skuldtjänster för hon vet att det här kommer... Ja, exakt, hon vet att det är någon som gnager och sådär. Jag tror att jag satt grunden till att jag känner mig så väldigt trygg med honom. Han skulle aldrig skita i mig. Jag vet på något sätt att han inte går någonstans. Igår var det en ganska hektisk dag så att det var det ganska mycket. Men idag fick jag en lite så här semesterfeeling så det var ganska skönt. Framåt ska vi tänka på att få landa lite varandra och bara ha lite semester tillsammans och bara ta det lite lugnt. Hallå! Hej! Hej! Välkommen tillbaka! Vad sa du? Välkommen tillbaka! Välkommen hem! Tack! Jag har inte varit hemma igen. Ja, det är bra. Hej! Jobbigt att vara ifrån dig. Ja. Jag ska hänga din tvätt, tänkte jag. Det första jag kom hem och fick som ett tvätt. Jag måste ju fira in semester nu. Är det en t-shirt här? Jag känner vad skönt bara få komma hem och... Vi måste väl åka och handla.
Och det vi typ behöver handla idag, eller till midsommar, det är typ kyckling. Kanske inte behöver. De här är väldigt konstigt. Begge, jag får typ känslan att de har varit tillsammans i 10 år. Alltså då känns det som att de puttrar på. Ja, men det var lite så här, han kom hem och bara skött semester, ska chilla, hon bara ska ta tvätten. Sen hon bara, vi ska köpa kyckling, jag bara, det behöver vi inte. Han bara, vad skönt att chilla, hon bara, vi ska åka och handla. Det är väldigt... Men jag håller ju lite med. Fan, ska du käka kyckling på midsommar? Ja, det är jävla konstigt. Det kanske är någon som har matpreferenser. Ja, det kanske är det då. Majs, champinjoner. Champinjoner är gott. Men majs är inte min favorit, men... Nej, men du är... Många äter majs, vet jag. Ja. Jag har inte så mycket till val. Nej. Det känns som det kommer bli en underbar helg. Mm. På många sätt. Verkligen. Och sen hade vi kommit överens om att jag skulle sluta på fredagen. Mm. Jag såg uppe på en tisdag, men jag sa om jag kan... Hej. Jag bodde där, det var för att han var trött på hennes snack. Alltså, men man märker att det är hon sätter tempot, ja. hon sätter riktningen. Ja. Men det känns något off här också. Ja, men alltså... Jag är så jävla skeptisk mot alla. Ja, jag vet inte vad som händer, hoppa över lunchen då. Nej, men jag tror att hon vill ha det lite också på sitt sätt. Ja. Det var som hon bara majs, hon bara, jag har hört att många gillar det. Istället för att säga, det är jag som vill ha majs, förstår du, håll käften. Och han är lite så här, och han bara, alltså han anpassar sig efter henne. Ja. Skulle han inte varit så anpassningsbar, ja. De här hade hamnat. Ja, om han hade sagt som du sa, kyckling på midsommar, är du dum eller? Vadå majs? En sill idiot? Vad är det för barbecue? Hade han gjort så, då hade han blivit krock. Han måste liksom... Ja. Han bara, nej men förlåt, det är klart att vi ska kyckling. Vad tänkte jag? Han bara, vi ska hångla istället. Hon bara, gud vad Han vet alltid majs på midsommar. Han bara, majs och kyckling. Wow, bra idé! Jag känner väldigt mycket för Stina. Jag märker själv att man börjar säga liksom, att man älskar saker med henne och sådär. Sen liksom, då hon är lite rak och säger vad hon tycker. Och det är exakt det jag har sökt. Det jag kan hålla med om är att de här känns mest som ett riktigt par. Ja, de här lunkar på. De här, ja. Jag kan se dem betala bolån och ränta. Räkningarna kommer, det betalas in och ut. Det blir struktur och grejer. Ja. Du vill inte ha några snacks eller någonting till ikväll? Det är det vi har hemma. Jo, jag är mest hungrig nu bara när jag går runt och kollar på mat. Ja, man måste ha mat nu. Nu när du sa det så tror jag ändå kommer ta någonting. Litet. Plocka lite smågodis bara. Jag har köpt ganska mycket lakrits. Så att jag ska inte ha mig godis. För att jag ska äta upp det här hemma först. Okej. Okay. Of course. Eller nej. Jag tar plock. Wow. Gott. Tutti frutti är gott. Men det är gott. Kan du ta några som jag tycker? Nej, du kan inte ändra det nu. Jag ska packa. Det går inte. Men typ sådana... Alltså här, i sådana där lägen, då ska han bara ta exakt vad det är. Jag fattar inte varför folk gör det så avancerat. Alltså hon bara, men jag har godis hemma som jag har tänkt att äta upp först. Men om han har godis, köp godis! Nachri! Men är det inte alltid sådär då? Tjejer då bara, nej jag ska inte ha. Sen det slutar med att de äter upp det man själv hade. Men varför säger han emot det? Säger jag självklart, ta vad du vill. Kör, ta 3 påsar. Det var första gången han sa emot alltså. Ja, han sa inte emot. Han bara, okej då. Nu är det hon som handlar godis helt plötsligt. Ja, nej, men det blir hennes godispåse. Ja. Det kommer sluta på hon äter och när han tar, han bara, vad gör du? Hon kommer slå bara fan såhär. Kolla, nu han blir anställd. Det var fruktigt kanske, något litet. Nej, nu är det klart. Får inget mer. Det är så jag ser, jag är nöjd. Konstigt projekt, halva påsen ligger i butiken. Det är farligt att gå och handla med dig. Nu blir det ändå jag köpte godis liksom. Fan. Mitt fel. Ja, han bara, sämst att gå handla med dig. Men ligg snälla, salt och lagna. Fisk jag gillar, salt och sånt. Det är jobbigt att handla med dig. Tvinga mig att plocka på till dig. Ja, sant. Så. Färdiga. Är vi nöjd? Tror du? Eller kanske bilgodis kanske vi ska ha till imorgon? Mm, alltså lite grann bara. Det är inte 2 missbrukare.
Han är så medberoende. Och hon kanske ska ha lite... Och det kommer, om de har intervju, då kommer det vara så här, nej men jag handlade majs och champinjoner och han handlade godis. Mycket godis dessutom. Men sen de kommer skifta, han kommer grilla champinjoner och sådana äter godiset. Ja men det var ju jobbig stämning. Varför känns det som att de här två sitter inne i häktet eller någonting? Så att de är tvungna att sitta där och dras med varandra. Ja, men det, nej, det är dags att dra ut kontakten från dig. Jag orkar inte mer. Hon dras med honom. Och nu sagt det säkert, han börjar tröttna också. Ja, nej, men det här är riktigt skräckfilm där. Och jag förstår att det var jättejobbigt för honom också att vara i en helt ny lägenhet hos en person som man knappt känner. Där det dessutom finns rinnande vatten och toalett. Det är helt sjukt, va? Och kakel och fog. Hon bara, det är en ny värld för honom. Han är inte van. Han måste akkumulera sig. Han går och testar att öppna sig. Han bara, vad sjukt. Det kommer varje gång. Så spolar toan så här. Han bara, han kom in. Hon bara, här är toaletten. Han bara, okej. Men vart är bajspalatset? Han bara, när jag trycker. Han bara, vad går det här någonstans? Vart är det med? Det känns svårt att förklara, eller ja, svårt att spå i varför min lekfullhet inte har funkat här. Om jag ska vara helt ärlig så tror jag att ni inte har så mycket med min själva lekfullhet att göra. Och framåt midsommaraftonen så har vi då... Har du lust att prata lite? En stund, men jag behöver gå och lägga mig snart. Den här stämningen. Nej, det är struggle. Förstår du, hon sitter där i varsin soffa. Pratar inte, kollar på tv. Han vill prata. Hon bara, men snabb, jag ska gå och lägga mig. Där, de har liksom hängt i några dagar, veckor eller vad det är. Och det är den här stämningen. Alltså redan. Jämför det här med de andra två. De andra två lagar mat tillsammans, godis och det är vibe. De här, det här är ett tvångshäkte. De här, har de ens kramats eller någonting? De höll hand vid ett tillfälle efter han duschade. Han borde duscha, kolla vad som hände. Ja, han bara, kan vi prata i duschen? Jag har viktig meddelande. Annonsment. Nej, men alltså det här är, jag får ångest av att se det. Han måste läsa sitt dörrider först. Det är första steget. Det är bättre att han säger så här, vet du vad? Jag känner så här. Jag får känslan av att du inte vill vara med mig. Om du inte vill, om du känner så här, det är inte värt att göra det här, vi skiter i det. Ja, och det är helt okej. Det är helt okej. Hon har all rätt i världen att kanske han liksom revivar henne på något sätt. För att om de ska dras med det här och han ska försöka nästa gång han ska hoppa på tak och grejer och han ska få ut skäll, det kommer inte ge någonting. Det här är bara, de bara drar ut på processen. Ja. Nej men alltså, jag har suttit och så här, reflekterat och skrivit och då har jag tänkt på några frågor som jag är nyfiken på. Hur känns det för dig att vara här nu? Alltså, hur tycker du att det går? Just nu? Nej men, upp och ner. Jag upplever väl att vi har en ganska, vad ska jag säga, en ganska trevande kemi fortfarande. Att det liksom inte har varit något som är så här pangbom där. Och jag tror också att det blir att när jag inte upplever att det är så här pangbom där, att jag lättare blir att jag bygger upp x antal till murar och stänger mig och blir svårare att lära känna. Vad tänker du? Det är väldigt fint att höra dig säga det. Och jag känner att det finns stunder där det byggs upp attraktion. Och sen så finns det också stunder där jag känner att vi glider isär på något sätt. Tänk dig hur många gånger de har sovit utan att röra varandra. Ja. Med liksom en å emellan dem. Och han har tittat på henne och tänkt, varför tycker hon inte om mig? Alltså det här måste pippa hans självförtroende. Ja, eller om inte självförtroende så måste det ju i alla fall vara jävligt svårt att veta. Så här. Alltså jag hade ju känt mig värdelös i hans sitt. Ja, men jag tänker att så här, han borde känna att så här, vad ska jag... Alltså det blir som att han måste... om han känner att du behöver... Eller så här, om du känner någon gång i relationen sådana sits att du behöver överanstränga, överleverera, då blir det alltid fel. Ja. Och han måste känna hela tiden att han måste göra. Det är säkert därför att öppna de här dörrarna, stackaren. Ja. Han vill ha någon reaktion, han vill hitta på någonting. Ja. Och det är väl det som är liksom... Och ju mer han gör det där, ju mer går det åt helvete bara. Och vad ska han göra? Ska
Vad ska de göra? Ska han... Ge upp nacken Emo. Det är det. Det räcker. Okej, okay, så de här har det jävligt tufft. Nu ska de träffa han sexologen. För att se om de kan ha någon slags parterapi. Han måste göra någon voodoo någonting. Han kommer en doktor. Han måste göra någon revival. Det här är, de är utan räddning snart. Jag tror mig se att det här inte handlar om en specifik händelse per se. Utan det här är ett kommunikationssätt som de lite har fastnat i. För mig är det kanske inte heller ett naturligt sätt att kommunicera. Att sätta sig ner med så här intentionen att okej, nu ska vi bara djupa. Jag har ju liksom velat komma till de samtalen naturligt. Men vi har ju liksom inte riktigt kommit dit. Om jag får vara lite fräck mot er nu. Ni båda använder ju begreppet naturligt. Skrota det. Alltså att kommunicera på det här sättet i de här frågorna, det är inte naturligt. Mm. Vi har inte någon form av liksom kommunikationsgen i hjärnan som gör att vi blir bra eller mindre bra på att kommunicera. Utan kommunikation och diskussion, det är ju verkligen en social färdighet. Det är någonting vi kan öva oss på och lära oss hur vi gör i en tvåsamhet. Mm. Men du, Caroline, du nämnde att du har varit distanserad och stängd. Och det är ju ett mönster som du delvis har berättat för mig innan, men också bett mig om att peta på när det uppstår. Mm. Vill du berätta för August hur det kommer sig att det har blivit så, ett sånt mönster för dig? Nej, men alltså i grunden handlar det väl om en dåligt självförtroende-grej. Och att jag har alltid haft väldigt dåligt självförtroende. Ja, men jag undrar på frågan liksom, känns det jobbigt att ha människor nära? Ibland. Nej, men eller så här, det är väl kanske därför jag historiskt sett mycket har dragits till människor som kanske inte är de snällaste människorna. Mm. Just för att de bekräftar min självbild. Precis. Så ja, det är klart att det kan... Ja, det blir jobbigt för mig att vara med någon som liksom är varm och fin, som du verkligen är. För det är du verkligen. För då blir nog min reaktion också att få lite flykt. Bro, varför har hon sökt det här programmet? Ja, det är inte så att någon kommer hämta någon kille som ska fucka ur på henne. Nej. Med de här psykologerna i bakgrunden också. Nej. Och produktionen ska sända på bästa sändningstid. Men det är kanske att hon tänker att inför att så här, det här är bra för mig. Och så har hon lever hon på hoppet. Men sen så hamnar hon i de här mönstren. Ja. Men alltså jag vet inte. Du måste ju ändå ha någon attraktion om det ska funka. Ja. Alltså. Det känns ju som att hon inte har det. Och nu så lägger hon de här. Det är inte dig det är fel på, det är mig. Ja, och, ja exakt. Men måste ändå ge henne att hon ändå är kvar. För jag fattar inte. Det måste vara svårt att stanna kvar om man känner verkligen att, att det där inte är rätt. Ja, jag fattar inte varför hon är kvar. Nej, jag fattar inte heller. Det var om hon lever på något sista hopp. Ja. Jag har ingen aning. Jag vet inte vad hon har för tidigare relationer heller. Det kanske... Men han sexologen kanske kan lösa det. Vi får se. Det vart ju ett bättre samtal nu när han var med. Ja, han borde också ligga i sängen med och så här, få ihop det här. Ja. Känsla. Mm. Det var lite som att för Caroline så föll poletten ner ytterligare just kring hur hennes historik påverkar henne än idag. Och just nu står lite i vägen för att få kontakten med August. Du nämnde tidigare också så här, men det är skönt att vara på jobbet där jag vet att jag är bra. Mm. Och då ställde jag frågan, betyder det att du menar att du är dålig med August? Mm. Och du svarade ja. Mm. Det som är kruxet, Caroline, är att den självbilden är ju så elak mot dig. Mm. Och ser inte ut som den bilden jag har av dig. Det blir också en så himla jobbig sak att sätta ord på och en jobbig sak att höra andra säga. För då blir jag ju så här jättedumt och så elak mot sig själv. För du är skitbra. Äsch. Nej, inte äsch. Nu avfärdar du mig. Och jag tänker att det här kanske också händer i relation till August. När han säger något fint till dig, att du säger äsch. Mm. Och, eller skoja bort det. Mm. Mm. För att han kommer lite nära. Precis som jag kommer nära när jag ser att du är bra. Mm. Ja. Mm. Tack. Snyggt. Så ja. Underbart. Det kan ju låta väldigt enkelt att en psykoterapeut sitter här i Kumla och säger så här, tänk bara och säg tack så är allting klart. Nej, utan det här är ju mönster som är. Du har gått med det och du har andra mönster, August, som du också har gått med. Jag tycker det var väldigt fint att du delar med dig både till mig och August här. Du kommer ihåg, kommer det en person? Inte naturligt. Det är en färdighet man får öva på. Vårt terapisamtal med Kalle var
väldigt fint och givande. För Kalle är väldigt duktig på att liksom se igenom en. Varför kändes det som att Oda fick värsta nytändningen? Ja, men sen är det också så här, det krävs inte ett geni för att se igenom vad som pågår. Nej, exakt. Men det kan ju vara svårt när det handlar om en själv. Ja, men jag tror att det var bra för henne att någon utifrån kom in och bara, brorsan, ge han en chans. För det var ju det han sa. Han bara, du kommer aldrig komma någonstans om du stöter bort honom. Nej, och att hon hade jävligt hård självbild mot sig själv. Men det kändes ju som att hon förhoppningsvis kanske fick en liten reboot. Ja, hoppas. Jag följde av oss, jag tyckte synd. Igår uttryckte Arvid att han kände någon form av tomhet och känslomässig bakfylla efter allt vi hittills har hunnit uppleva och göra tillsammans. Och jag kan förstå att det för honom är mycket tankar som cirkulerar. För det är ju mycket tankar och känslor som cirkulerar i mig också. Jag är spänd att få se hur vi tar oss över den här lite känslomässiga, det här känslomässiga guppet och farthindret. Där ja, då plockar jag den på en gång när det var viktigt. Jag minns faktiskt när en pojkvän till mig såg mina svarta skägg, hårstrån för första gången, jag var 15 år. Jag minns jag tyckte det var så fruktansvärt jobbigt. Just det. Då hade du inte noppat dem eller? Nej, men jag visste inte att de... Man ryckte han precis bort hennes mustasch. Vad händer då? Men han var bra annars eller? Jag fattar vad du menar. Han väskar bara... Fick loss den. Nej, det är något som inte stämmer. Något som inte stämmer. Vad var det? Det var han som upptäckte det. Det var han som upptäckte det när han låg så under mig och möst typ, så här, i min famn. Jag minns, jag känner mig så fruktansvärt okvinnlig. Ja. Men okej, okay, så att nu ska vi se här då. Nu kommer vi komma in i Knutby och du vet ju att jag ville ha sightseeing där så småningom. Ja, det ska du få. Herregud. Han bara, kom, jag ska sightseera in i skogen här. Vi ska bara gå in här lite längre in i skogen. Nej, titta inte bara. Ignorera så tar jag den där spaden jag har med mig och pistolen. Det är för jag är militär. Wow. Wow. Också att de spelar sån där Beck-musik. Ja, exakt. Du har gjort en egen spade. Wow. Otroligt. Ja. Nej, men alltså. Nu bara fan. Jag har hakat upp mig på deras sagt som allting faller på plats. Och pappa tror när jag säger att killen minna är från Knutby. Ja. De tänker, jaha, Helge Bosman, han har varit runt överallt han. Ja. Det är klart att man är väl alltid lite nervös när man ska träffa liksom sin svärmor liksom för första gången. Och här är det va? Här är det, hur känns det då? Wow. Jag tror ju att mamma är, jag är ju enda sonen. Hon vill att det ska bli bra för mig, så det är klart att hon är lite beskyddande. Jag sa det till Lida. Ja, hon kommer ju inte släppa till i första taget. Alltså så här. Kör du det här från Knutby? Det är så jävla sjukt. Man är tvungen att vara där. Alltså. Jag har sett den här Knutby-serien på HBO eller vad fan det är, morsan. Det finns sekter och grejer och folk som gör skumma grejer. Jag säger inte att alla från Knutby är så. Men finns en liten chans att han här och Christer Brun och sådana grejer, någonting som har hänt i ung ålder eller vad? Det skulle kul att se hans föräldrar. Ja. Gud, så härligt. Det känns så här jätteprivat. Ja, hallå, det är jättebra. Åh, vad fin! Men gud, är det en kungspudel eller? Men shit! Hej, kul att se dig. Men gud, vad fin! Är det här lycka alltså? Är det lycka? Oj, vad du var glad. Ja. Men gud vad fint. Så jävla härligt. Tja. Hej. Och vilket väder då. Ja, vilket väder. Klart att man alltid är nervös. Man vill ju bli omtyckt liksom, av sina svärföräldrar. Och man vill ju att de, att de ska tycka om en. Gud vad fint. Men gud. Det här var ju snyggt. Alltså att det var typ det här. Alltså att det var ek liksom. Där. Jättefint. Ja, det var. Hon bara, det är skitfint när du har tak här. Wow, vit färg. Gud, det passar jättebra med det här ek. Det här var ju, alltså wow. Jag trodde inte att det skulle få. Och det är kossor. Och jag älskar kossor. Men hur känns det för dig då, mamma, nu när vi har varit gifta i 10 dagar? Ja, det känns ju jättespännande. Det känns ju som att ni har hittat rätt. Ja. Verkligen, så det känns ju jättekul. Ja. Kalle sa det, han pratade ju om det här med matchningsprocessen. Ja. Och så sa han att vi kommer ju alla med våra minus. Det gäller bara att hur man liksom tar det och accepterar varandras minus och så. Och sen är det ju som sagt det där som man, när man har
kärleksglasögonen på så tycker man det är charmigt. Och sen stör man ihjäl sig på det. Ja, exakt. Han vet precis vad det är han tänker på. Alltså han pratar inte generellt här. Exakt. Han bara, sen hittar man det man stör sig och så stör man sig gör på det. Ja, nej. Det där handlar om ens byrå. Han har tagit av sina kärleksglasögon. Vi ska se vad som händer. Han kommer, idag kommer ta fram sin hatyxa, brorsan. Jag tror att vårat problem är nog att vi har, liksom, vi har haft så himla mycket. Ja. Men jag gillar ju när det är lite mycket. Alltså jag tycker det är kul. Jag menar, jag är ju jätteglad att jag har fått möjlighet att träffa er och umgås mer ordentligt. Så, liksom. Mm. Din tid kommer, Arvid. Ja. Snart hon kommer börja mörda folk. Hon bara, din tid kommer. Det är egen tid. Va? Vänta, de ska egen tid. Kan... Jag tänker också, Kevin, kan du klippa in bilden som är på vår skärm nu? För nu går vi tillbaka till Tiesto. Bro, de här, du vet vad de ser ut som? De ser ut som två bullar i ett giffelpaket. Kolla på de här där de ligger. Den här bilden, så jag vill att den här bilden är i bild när jag pratar. För den här alltså, bilden speglar den här relationen. Hon sover med ryggen mot åt andra hållet och han ligger och tittar på. Ja, i en riktig fosterställning. Och hoppa, han kollar på täcket och... Imorse när vi vaknar så vände jag mig emot honom. Det är en sån grej som han har sagt flera gånger är viktig för honom att se mig i ögonen på morgonen. Manne, hur ska han kunna se dig? Skojar du med? Manne, hon skulle kunna göra bankrosa. Ingen skulle kunna identifiera henne. Men är det här att hon vänder sig om han ska kunna titta på henne? Med täcket överallt och täckt med hår och grejer. Alltså shit. Ja, det är framsteg i alla fall. Det är någonting. Det är någonting. Nu har han bjussat på att ge mig space när jag behöver det. Då kan jag testa på att bjussa på det liksom. Det är mest att tala för en het midsommarafton i stora delar av landet. Caroline och August har ju beslutat sig att ha några dagar ifrån varandra. Jag tror att det är ett jättebra beslut i deras relation för att just hamna, eller inte hamna, men att landa i vad det här, den här veckan har gjort med dem. Båda är personer som har ett rikt liv också på andra plan och då tror jag det är viktigt att också vårda det. Men också att vårda sig själv i relationen. Så jag tror att några dagar att fokusera helt på sig själv är jättebra för att sen förenas till midsommar. Tack för idag. Tack själv. Det där brorsan, det är vad man kallar ett farväl. Ja, det finns inte så mycket värme hos de här två jämfört med de andra. Nej, det, känns... det känns som att det är riktigt så här. De skulle kunna haft en konferens just nu. Ja. Och sen bara, tack för mötet. Ja. Men ta bort du. Nej, det kommer inte gå. Den jag tryckte in längre. Okej, okay, det fanns det fallet. Att vara sambos med någon man gift sig med utan att känna en, det är väldigt märkligt. De stunder man är närlina, det är det som ger mig energi, det är det som ger mig bekräftelse och det är det som ger mig magi. Tror ändå hon tycker om mig. Ta den nu! Äntligen! Nej, äntligen, vi körde fel. Äntligen, vi sa ju det. Tack. Tack, vad roligt att vi fick komma. Hej! Hej! Lina. Välkommen. Tack. Här bor vi. Ja, det var så... Gud, vad fint. Oj, vad mysigt. Här kommer in köket. Vardagsrummet. Köksbordet. Väldigt mycket bilder på alla barn, utom jag. Och finns inga bilder på dig? En. Där hade jag hår faktiskt. Här är ditt gamla vandringsrum? Ja. Tjusigt. Ja. Mm. Mycket hundar. Hundar överallt. Mm. Ja, hur trivs du i lägenheten? Nej, det är inte Göteborg. Lina. Ja. Väldigt annorlunda Linas lägenhet. Jaha.
Mm. Hur såg din lägenhet då, Lina? Den är jättefin. Ja. Alltså, Lina kan ju inreda. Ja, ja. Kan inte jag. Men du var bra, Alex. Det var ju tur att du får hjälp. Ja. Vad är det hon du får sa? En chock när hon ser min lägenhet. Nej, det tror jag inte. Lite killig kan. Tänk så här, att när du ser soffan så måste du känna liksom att den är ju... Den ska bort. Finns det något ord man skulle kunna beskriva din inredningsstil? Ja, jag har ett, men du får säga först. Den är inbord. Inbord. Enkel ungkarlsstil typ. Det värsta är väl datan, men... Det är väl lite, eller? Är det något som är fint med lägenhet, tycker ni? De känns snacka, han träffar och hämtar sin tjej. Det ser för att de roastar han i första minuten. Han bor som en hemlös. Exakt. Hon också, man sa, det värsta är väl datarummet. Ja. Sa, borsan, lyft av dem istället. Ja, ja. Säg så här, det är otroligt att det inte var han. Han är otrolig, han är grym på aktier, han är grym på det här. Han har värsta framtiden, du är så lycklig Lotta. Nu de garvar, de bara, han snackar, du fick honom. Att det är fint med matbordet och det där. Det har ju du inrett. Ja. Hur var det med i sekten, Arvid? Ja, det var jag trodde det väldigt bra. Det är det som har format mig. Jag tror att driver. Jag tror skämtar. Måste driva, annars. Ja. Du kan läsa människor som en öppen bok. Och här är det, va? Här är det. Hur känns det då? Wow. Det här är så sjukt. Alltså... Jag skulle ju behövt liksom grillchipsen och Pepsi Maxen här också. Det är som att gå på bio nu. Nu börjar det brännas i form av helig mark här. Finns det någon annan i den här bilen som tycker det här är lite kul? Du måste ju få ta in rummet här lite. Oj, oj, oj. Knutig gården. Kan du tänka dig? Oj, oj, oj. Här har du vibesen. Kanske här vi ska ha vår kärleksfest om ett år. Det är här Knutig gården. Då har vi med oss högre makter också. Jag blir lite galen när man är här. Bro, vad är det för invigning till Knutby-sekten när du blir inbjuden till? Det här är en nollning. Ja, hon tror att hon är på någon skön lite sån här Loki midsommarfest. Ja, men, ja, nej, men alltså, de här tuffar väl ändå på? Ja, ja men det väntar bara. Ja, nej, jag hör dig. Det... Arvid har tidigare haft tjejer som har... det är lite ett problem, eller vad man ska säga. De har tyckt att det bara varit så mysigt att få vara med honom. Men lite mer passiva kanske. Små grodor, små grodor. Det är liksom det river i Ida. Jag tror han behöver någon som han får fightas lite med och kämpa liksom. För han är, liksom kan ju gå in i sitt militärmod och så bara göra någonting. Jag känner mig så glad för hans skull. Så jag blir nästan lite tårögd att de har träffats faktiskt. Men det har ju varit för mig en process som jag har behövt gå igenom och göra. Jag har ju behövt vara i rörelse, tror jag. Och behövt söka och hålla på med mina planer och långsiktiga mål och så vidare. För att liksom ta mig till den platsen där jag är nu. Det blev ju så för hans pappa och mig att vi var tillsammans fast vi inte, det var ingen bra relation. På den tiden när rederiet gick, det var länge sedan, då var det några på tv som... För då brukade jag och Arvid och hans syster brukade titta på det där. Så då sa hon till mig, då var det någon som kramade, så sa hon, mamma, kan inte du och pappa göra så någon gång? Och då kände jag, herrejösses. Man är ju ändå en förebild för sina barn. En del saker har inte han berättat för mig förrän kanske för något år sedan. Hur tokigt saker och ting var ibland när han var liten. Mina föräldrars skilsmässa har gjort det svårt för mig i mina kärleksrelationer på flera sätt, tror jag. Bland annat genom att jag inte på nära håll har fått se ett exempel på en kärleksrelation som har fungerat. Det har jag ju fått se senare i livet, men jag har inte fått med mig det hemifrån. Men alltså, du kan ju också våga hoppas att det här blir bra. Fast det hade du inte riktigt släppt fram eller vågat, eller?
Nej, lite mer sen du sa det. Ja. Att det kan ju lika gärna gå bra som du sa. Ja. Jag är rädd för att upprepa mönster och jag är helt övertygad om att jag kommer göra det. Samtidigt så känner jag mig trygg med att så länge vi pratar om det så kommer vi kunna hantera det. Så det är ingenting som jag ser kommer stoppa mig. Tjena. Tjena. Hej. Hej, jag tänkte ringa och höra hur du mår. Jag har fortfarande ont i huvudet. Mm. Men jag har tagit så här huvudvärkstablett. Och så har jag en våt handduk på pannan. Mm. Hur känns det då? Alltså, det känns ju liksom inte som att jag kommer springa runt och nej. Bygga massa tält och bygga en midsommarstång och spruta eld. Nej. Det blir inte en äventyrlig midsommar som jag hade planerat. Det låter ganska skönt i och för sig. Ja, jo, det gör det ju. Hoppas verkligen att jag kan på något vis hålla kvar vid den energin som jag känner nu. Och att jag kan ha en förbannat rolig midsommar. Finns det ändå hopp här eller? Ja, jag får känslan att hon har ju kanske liksom mjuknat upp lite och blivit mer öppen. Hoppas för att det här ska funka liksom. Hallå? Hej hund! Stanna! Hej, Dali. Hur mår du då? Alltså, inte så himla bra. Men du tog några coronatest? Ja, jag tog 3 stycken. Mm. Och den andra visade positivt. Så att jag antar att jag har corona. Ja, jag tänker att... Vänta, jag... Du tar ett, den är negativ. Ja. Du tar 2, den är positiv. Ja. Varför ska du ta ett? Varför tar du 3? Alltså, det är 50-50 här nu. Ja, men det är 3 du får avgöra. Ja. Åh, herregud. Nu var fan på midsommarfest om man har covid. Så lås in dig i bajspalatsen och stannar. Ja, men ändå starkt av henne. Hon vill ändå gå dit och hänga. Ja, det är henne. Det är kanske tiden ifrån varandra som gjort att hon har fått lite så här, men fan. Jag hoppas. Han var rätt gullig när hon öppnade dörren sådär på dödas båda. Positivt. Du ser inte superkry ut heller. Precis. Men vi får hålla avstånd helt enkelt. Så får jag sova på vandrarhemmet. Oh, det är perfekt. Jag älskar att hålla avstånd mot dig faktiskt. Jag är skitglad att han har kommit. Om jag ska vara ärlig så vet jag inte riktigt var det började någonstans eller vad det var som hände. Det var som kontrast från igår när vi kände att vi kan ju kommunicera om allt och det är vår styrka. Och så idag så hade vi liksom tappat det helt. Vad är det som händer? Varför får de grus i maskineriet för? Jag vet inte, de var ju oslagbara för 5 minuter. Ja, de skulle segla ner med solnedgången. Sen är det plötsligt, det är som att de är apatiska. Vi har bråkat sista dygnet har vi gjort. Allting började egentligen i natt. Vi låg i sängen och skulle spela in en hälsning till min kompis och hennes familj. Lina lättade på mig en tröja. Och jag raljerade lite för jag behöver ingen tröja tycker jag. Eftersom jag ligger under täcket. Och det blir startskottet på en diskussion om integritet. För honom gör det ingenting, men för mig så är det så här att men jag känner mig inte bekväm med det. Du förklarar dig som att du har ingen integritet. Mm. Och där krockar vi lite. Det blev mer och mer. Vi störde oss på saker hos varandra som vi inte gjort innan. Det blev mer och mer avstånd. Tills det kom till en punkt där vi båda kände att vi måste ta en paus. Då sa jag till honom att det är nog bäst att... Vi är på olika håll. Idag var första gången jag kände att olikheterna kommer påverka oss på ett så sätt att vi inte kommer funka. What?
Vad är det där för avslut? Det är där de lämnar oss. Nästa vecka blir spännande. Ja, det är cliffhanger. Vad är det som händer? Så han skulle göra en video. De skulle gå och lägga sig mysigt. Sen de börjar göra värsta kaoset nu de ska lämna varandra. Det här är problemet. Det här är varför den här skiten inte funkar. Men förstår du? Förstår du bara? Ja, men vi ska gå och lägga oss. Och sen en sån liten detalj gör att de vet inte om de ens ska vara tillsammans. Men det här handlar inte ens om den jävla tröjan. Det handlar om, inte här handlar om små grejer som man väljer att ignorera nu för att omständigheterna är vad de är. De har gift sig. Vi får inte glömma på att de är gifta. Man and husband. Husband and wife. Jag tycker bara det är helt sjukt hur de kunde hamna där. Varför kan de inte bara sätta på sig en t-shirt? Ja, men det är så det här. Såna här grejer fattar inte jag i det här programmet. Att det finns... De lever, de gör bra saker bra och sen är en liten skitgrej, de kompromissar inte. Det är så lätt för att bara ta på sig sin jävla tröja. Ja. Men jag tror att de... Men säg, jag vet inte om det är... Det är dålig kommunikation tror jag, som gör att de... Nu hon går lös på alla sina problem. Vad sjukt. Med honom, hon lägger på den här tröjan. Du har ingen integritet. Det är sjukaste jag har hört. Men vi får se vart det här slutar nästa vecka. Om ni vill att vi fortsätter reagera på det här. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Följ oss båda på Instagram. Följ Kevin också som redigerat den här videon. Vem fan är som han? Tack för er kärlek. Tack för er support. Och vi ses. När vi ses. Mother Baba. Hej hej. Okej. Okay.